Ja, då är vi med från cirkeln. Englund kommer springandes som en... Du är ju lite som en klassig, lite äldre bil. Kanske en Jaguar. Har du ofta lite mörkgrönt på dig också? Det är väl Jaguars färger? Ja, det kanske det är, ja. Vilket bilmärke identifierar du dig med mest? Nej, jag identifierar mig inte med något egentligen. Men jag gillar ju, jag har alltid gillat golf. Så att jag håller mig till lite folkligare. Det är klart att BMW och Porsche, det vore ju grejer. Men jag nöjer mig med en bra golf eller deras Skoda. Det har jag ju just nu. Det tycker jag är en jättebra bil. Och den, ja, det är ju Skoda. Eller det är ju golf, mycket golfdelar i den. Vi ska prata hästar istället för bilar. Ja. Vi pratar V5 avdelning 1. Det är lopp nummer 2. Hur mycket ska man känna för den där Västerbo Daytrip egentligen? Ja, det är det jag funderar på också. Jag kommer nog helt enkelt att helgardera. Det är bara 6 hästar. Den ska nog vara favorit, men jag vill inte säga att den ska vara mycket mer än så. Jag tar inte till mig den fortfarande. Nu har jag sett den i en lätt värmning. Men det är ingenting jag liksom som sticker ut på mitt tänk. Det är mer stammen jag är imponerad av. Och att Robert tar ut den i en debut, det är ju naturligtvis bra. Kör antagligen runt 18,5 och det räcker väl. Men jag vill nog gärna vara med och gardera och överleva på kanske en 10-12 åtsar istället. Nu, jag vet också att Västerbo Daytrip ska starta på Solvalla på tisdag i ett treårslopp för treåriga ston som ej har segrat. Så att, det är 70 000 i första pris där. Så att, ja, det, man får tänka som man vill, men nu är det sagt i alla fall att han ska dit. Så att det kanske det är väl större fokus på ett sånt lopp naturligtvis än vad det är ikväll. Men han vill ju gärna vinna, det begriper jag. Men det spelar ingen roll om den vinner, för den får ju starta ändå. Absolut. Vinner den 30 idag, 70 på Solvalla, det var ju faktiskt 70 000 i första race, så det är ju 100 gjort på som en liten nask. Vi ska vara helt ärliga och säga att den här behöver inte vara speciellt bra för att vinna det här loppet. Jag har ju lagt en ribba, jag säger 18 och här går den nog, och jag menar då vinner den väl, den vinner nog med en eller två längder, men den kommer nog vara betydligt bättre på tisdag när den har fått det här loppet i kroppen. Och det är ju Robbans tänk också att de ska vara en 20-30 meter bättre i andra starten. Hur fort kör han mellan varje 100 meter stolpe om man kör 18 och halvt ställen? Då kör man 7,85 sekunder. Det är 18,5. 7,85. Mycket bra. V5 avdelning 2. Det är det tredje loppet. Frågan. Ja, det kommer bli skrik på den här Bankrobber nummer 4. Det är jag med katten på att den kommer vara kanske andrans favorit när loppet går. Och vem räknar du som favorit? Och nummer 7, Love Holder, då antagligen räknar du som favorit. Ja. Ja, men jag är nog lite med på det. Jag räknar med att Bankrobber kommer att kanske leda som han gjorde senast då. Sen plockar man väl med kanske någon till. Mycket bra värmning ropar Arnqvist här också. Han är ju med verkligen i snacket. Det är han verkligen. Bra, bra Arnqvist. Tack för hjälpen. Ja. Nu kör han ju en lugn värmning här med en senare häst. Men vi går på här och säger att nummer 9, Mitchell Lanios, vann ju Hanna med väldigt lätt. Den vann i princip odriven över upploppet. Det såg fint ut och jag tror han har en ordentlig rekordsänkning i kroppen. Så den sträcker jag som en outsider i loppet. Jag tycker han så fin ut. Tycker du den värmde bra idag? Inte tittat mycket på den eller talat. Jag tyckte den såg lite sådär ut. Jag går nog ändå på okej, det är kanske alldeles rätt där du säger, men jag går ändå på intrycket genom mål senast. Det var väldigt lätt spurtvinst mot Vasco da Gama och det var ju åtminstone en sekund kvar, det syndes ju tydligt. V5 avdelning 3, det är det fjärde loppet och här tar jag på mig dumstruten. Jag missade nummer 14 Ritz Guinness helt på min chansvärdering jag gjort i programmet. Jag ber om att få be om ursäkt. Oj då. Men ja, den har väl en vettig chans. Den var duktig i V75 senast i dödens och kämpa på bra som trea där. Så får vi se om Arnqvist kan ha en vinnare där i Verretto RL. Den har ändå en väldigt bra statistik på Åby, men jag vill ju se det fina steget i den innan jag riktigt lyser i snacket om den hästen.
Den har alltså 6 starter på med 5 vinster och ett andra pris. Det är ju imponerande statistik. Men statistiken kanske är lite mer imponerande än hästen ännu. Men den växer nog i sig hela tiden. Så att jag är ganska nöjd med den och säger att det är första hästen. Jag ska ju även påpeka att jag skrattar hela vägen till banken och min tipsetta vinner. Och det är ju 11 Vlad Del Ronco som är sträckat på 2% just nu. Den tror vi ju lite grann på, så jag säger att det kan vara en farlig outsider. Det var en offensiv körning från kön senast ut och Edwin. Med ungefär samma upplägg nu så kanske det är slutvarvet biter bättre med ett lopp i kroppen. Så att det är en farlig outsider. I den gruppen är nog även nummer 10 Komet av Solnäs, tror jag. V5 avdelning 4, det är ett fint lopp. Finast av dem alla är kanske nummer 11 Majestic Wine. Men... ja, det är ju möjligtvis en galopp då som kan hindra honom. Han galopperar ju bort en seger på Axvalla där för 3 starter sedan. Sen är det ju 2 fina segrar, speciellt senast såg han ju grymt bra ut i ledningen när han bara stegade undan. Så att den blir svårslagen fel, för det är inget snack om det. Omgångens bästa spik? Ja, jag vill nog tro det. Alltså på grundkapacitet är det ju definitivt en spik. Det kan ju bli en lätt avslutning på det här loppet då. Men V5 är ju även V86-1 och där kommer du spika Illuminati. Är det Illuminati eller Majestic Wine? Vilken är bästa spiken på V5? Man behöver inte köra exakt samma, för det är inte samma spel. De går i varandra på slutet eller i början. Ja, men om vi utgår från V5. Ja, men jag säger att jag dubbelsträckar på Bergarns där. Making Love, för jag tyckte ändå han såg så pass bra ut på Axvall och så har han det här loppet i kroppen. Så jag kommer att gå på V5, kör jag 2 och 8 där. Jag spikar inte, jag vill börja lite med lite högre värde på en V86 i så fall, om det stämmer. Mm. Och för de som letar skrällar så är nummer 12, Franklin Face i V5 4. Han är så snygg som han blir gråtfärdig. Tycker du inte att Majestic Wine är det också, om vi ska gå på skönhet? Nej. Nej, men då har vi olika uppfattning. Jag gillar den i alla fall. Så att... Gråter du av den? Nej, jag är lite, det är lite kallt bara i ögonen. Ja, vi kämpar på för det. Det var väl ungefär vad vi sa idag. Vi kommer tillbaka efter V4 avdelning 3, lopp 4 och snackar upp V86, Sören. Så är det, ja. Det gör vi. Så börjar jag med ett dubbelsträck där, om jag inte ser någon konstig värmning nu närmaste halvtimman. Tack så mycket. Tack.